Hej, vi var vid Färnebofjärdens nationalpark. Vi var på jakt efter den vitryggade hackspetten. Vi började vår resa i den mörka delen av skogen. Där fick vi se spännande träd och fjärilar. Vi tog en lunchpaus och grillade korv. Sedan fortsatte vi vår vandring i den ljusa delen av skogen. Där fanns en massa djur. Sen kom vi till ett savannliknande område. Vi fick inte se den vitryggade hackspetten, men det gjorde ingenting. För dagen blev bra ändå.